Då ska vi påbörja det andra blocket här. Först ut här är Bo Wahlne. Du är ju konsthistoriker och en av våra främsta kännare på bland annat 1700-talet, eller hur? Vi har varit inne lite på det här med kakelugnen, just att den väcker ju lite olika myter, bland annat att den är svensk eller inte. Det här ska du reda ut lite grann. Ja, i alla fall försöka. Jag tycker om ämnen som jag inte alltid har svar på. Det hoppas jag innebär att ni är sen diskussionsvilliga och kommer med synpunkter. Jag har kallat den för verklig svensk. Ibland inget dera av dessa alternativ. Just för att tala om att förhållandena inte är mer komplicerade än vad de kan verka. Och jag har ramat in titeln med ett projekt till en kakelugn av Carl Håleman från, som jag vill tro, 1743. Tänkt för ett av Adolf Fredriks rum, säkerligen alltså när han flyttade in i kungshuset på Riddarholmen. Den andra kakelugnen, som här är enkelt skissad, är utförd av Ernst Jakobsson som var slottsintendent och arkitekt och professor dessutom. Och han hade planer på att skriva en arkitekturhistoria, en världens arkitekturhistoria. Och var väl bevandrad i olika stilriktningar. Han stod i Oscar IIs tjänst. Och i den tjänsten så stod han också till kronprinsparets tjänst. Och det här är en kakelugn som han ritar för kronprinsessan Victorias skrivrum 1883. Och de här två vill jag framställa som början och slutet på den kungliga, den verkligt kungliga kakelugnens historia på slottet. Ja, någon annanstans hittar vi ju inte kungliga kakelugnar, så det är bra med det. Så det är så. Men de här orden, verklig och svensk, är inte något jag har funnit ut själv. Ni har hört epitetet svensk tidigare. Jag lutar mig när jag skriver verklig mot Margareta Kramers avhandling som kom ut 1991 om de fabrikstillverkade kakelugnarna i Stockholm. En grundlig, konstruktiv och rik genomgång av ett material som man annars kanske inte är så intresserad av ibland. Den andra boken, där ordet svensk förekommer i titeln, är Susanna Schermans studie om Marieberg och Rörstrands fabrikation under 1700-talet. Den kom ut 2007. Sen vill jag nämna inledningsvis ett arbete till. Och det är Peter Swantons stora volym Authentic Decor, The Domestic Interior 1620-1920, som kom ut 1984. Den är ovanlig och välbetänkt i det avseendet att den uteslutande tar med samtida avbildningar av inredningar. Den är på 400 sidor. Hela Europa finns med. Sverige är ganska väl företrätt. Den ger en helhetsbild av värmekällorna. Inte bara i Sverige utan ute i Europa. Och vill jag då säga, Skokloster finns inte med. Och det enkla skälet till detta är att det finns ingen samtida avbildad dessa rum på Skokloster. Så därför saknas den. För mig är den däremot, eftersom jag är konsthistoriker, visuellt betydelsefullt med denna jättekakelugn som ju man nog ska uppfatta som en biläggare till den öppna spisen. Oavsett om det fanns en rökkanal direkt in i den eller om man gick med kolen runt och stoppade in dem i en öppning. Volymen säger att behovet att magasinera värme, att hålla rum varma för längre tid än när själva strålvärmen finns där, den var gammal och påtaglig. De öppna spisarna, nu talar vi om 1700-talet, och för slottets del om 1800-talet och 1900-talet. De öppna spisarna har högst dignitet. Det är den finaste eldplatsen i ett rum. Ni har sett i observatoriet och i detta hus som Vetenskapsakademin flyttade in i, så såg ni att de två modellerna, ni såg modellerna, grundmodellerna till en modernare kakelugn från 1700-talet, en bit in på 1700-talet. De flata kakelugnarna, med eller utan skänk, de stod mitt på en vägg.
medan de runda kakelugnarna i första hand användes i små rum, inte minst därför att de kunde så lätt placeras i ett hörn. Kakelugnen var en praktisk värmekälla. Jag vill ändå också säga, för nu har vi hört olika mått eller utsagor om med vilken effektivitet som den moderna kakelugnen, den som alltså Kronstedt bidrog med, att den ger ungefär 75% värmeeffektivitet. Utbytet av veden är ungefär 75% i värme. En öppen spis kommer kanske upp i 20%. Men då kan jag, eftersom jag också håller på lite med den värmländska finskogen, säga att det har gjorts en seriös undersökning om värmeutbytet med den skogsfinska rökugnen. Och den är 95%. Hör och häpna. Och det är en god utredning som har visat det. Han heter Per-Olof Nilsson och var professor vid Lantbruksuniversitetet. Det var rökkanalerna som betydde ett ökat värmeutbyte av dem. Men det hade ju också betydelse för hur kakelugnen framgent kom att se ut. Därför kanalerna fodrade en höjd egentligen. Men den var ändå möjlig att variera. Och detta var någonting som man som hängde ju samman med att man också skulle ha tillräckligt mycket material, tillräckligt mycket tegel för att kunna magasinera värmen. Det jag vill komma åt med de kungliga kakelugnarna, om vi kallar dem för det enkelt, det är alltså att det inte bara är värmebehovet som styr utformningen av dem. Och det är heller inte bara en viss grad av dekoration, utan det är betydligt mer långtgående ingrepp i kakelugnens effektivitet som krävs för att programmen för rummen i där de kungliga uppehöll sig skulle få sin del. Jag vill som en kontrast till Skoklosters biläggare med sitt orientaliska broderi på kaklen visa det här projektet av Jean-Éric Rehn i början på 1760-talet för Lovisa Ulrikas arbetsrum eller skrivrum på Drottningholm. Det är en välkänd bild. Det är alltså en tidig nyklassicism som Jean-Éric Rehn bidrar med, hemkommen från Paris några år tidigare. Här ser ni på andra sidan den här väggen så finns den öppna spisen i Lovisa Ulrikas bibliotek. Och värmekistan, om vi ska använda ett sånt ord, det är alltså plinten som bär upp de här två antika kolonnerna med sitt överstycke. Och det är klart att den släta väggen ger inte så värst mycket värme ifrån sig. Det var någonting annat som eftersträvade samtidigt som ändå något skulle utvinnas. Vi har på planen intill nordvästra hörnet av Stockholms slott någon gång i mitten på 1700-talet. Där har ni Adolf Fredriks och som det blev Lovisa Ulrikas matsal. Den här bygger ju direkt på den graverade planen av Tessin. Tessin placerade öppna spisar mellan fönstren i alla rum. Den öppna spisen var helt dominerande. Men när man hade i mitten på 1700-talet fått större krav på bekvämlighet, det vill säga också på värme och komfort, om vi använder ordet, så tvekade man inte att göra som på Skokloster. Men Tessin kunde ju inte tänka så, det kunde inte Håleman heller, ställa en biläggare bredvid den öppna spisen. Det som gällde det var symmetri och regularitet. Här är matsalen, där är den öppna spisen. I väggpartiet mitt emot så ställer man en kakelugn. Och det gör man i flera rum. Och skälet är naturligtvis att där blev ju den kungliga familjen sittande. Och behövde så att säga en mer varaktig värme än den strålvärme som kom från den öppna spisen. Tessin skrev en liten traktat för att befordra sin sons studieresa ut i Europa 1714. Och den där traktaten som var på svenska, den handlar om de goda sätten att bygga i Sverige, både privata och publika byggnader. Han beskriver då enbart den öppna spisen. Något annat fanns liksom inte i Tessins huvud. Och jag ska citera.
efter förlagor och förebilder så ska jag citera kort. Och det handlar om spjället. Det han är ordrikast om när det gäller spisen, det är spjället. Spjällets konstruktion. Och han skriver där bland annat: den nya invention av tvenne halva spjäll ut i skorstenspipan. Alltså han kallar öppna spisar för skorsten. I skorstenspipans begynnelse konsumerar minsta veden, hindrar röken och värmer bäst. Och det beror på när det är väl gjorde så att det löpar lätt dessa halva spjäll i sina falser. Spjället vid eldandet lämnas alltid öppet på den sidan därest pipan är dragen. Och man tänker ju då på Nordenbergs kakelugn med de här skivorna som är instuckna i en mycket stor rökkanal. Det jag skulle vilja säga här, hindra röken. Vad Tessin rimligen menade med hindra röken, det var att den skulle inte röra sig så fort upp genom kanalen, utan så här, gå lite långsammare. Och detta är en invention som han har hämtat från Paris. Det var där den uppfanns. Och han har en väldig tro på att detta kommer att rädda de här stora salarna undan de kungligas kritik mot kyla och annat. Men han lägger till en sak, nämligen det är järnhällarna. Han säger järnplåtarna egentligen, men det är ju gjutna hällar. Tre stycken ställs alltså i spisen, i fonden och på sidorna. De är alltså rejält tjocka. Och upp, säger han, dessa värmer bäst. Alltså det handlar om att så gott det går magasinera värme. Men han kan inte släppa på kravet på öppen spis. Det är, tycker jag, en bra start för kakelugnar. Nåväl. Han säger när det gäller de öppna spisarna att de helst ska stå i ytterväggen. För den är tjockast. Där finns det alltså en bra plats för rökkanalen. Och de ska alltid befinna sig i blickpunkten. Står de på en sidovägg så blir det som ni ser här. Att man alltså får dra ut den en bit för att få rökkanalen i en mur som är tunnare än ytterväggen. Men båda är naturligtvis möjlig. Det jag vill lägga till här, det är då bara med ledning av de här två spisomfattningarna, att allting i slottets inredningar eller slottens är graderad efter hur rummen brukas. Ju närmare kungligheten och centrum man kommer, desto finare ska föremålen vara. Fasta som lösa. Håleman, som ju brukar få äran av att, så att säga, formge de här två grundmodellerna utav kakelugnarna, De var inte hans enda lust till värmekällor. Han beställde faktiskt i början på 1740-talet långt över 100 stycken järnkaminer från Vedevågsbruk. Och de här järnkaminerna heter på den tidens språk järnkakelugnar. Och det var därför jag vågade skriva ibland ingetdera. Det finns säkert bilder på det, men den jag hittade i Thornton tyckte jag passade så bra. Dessa var ju vanligare i Norge och Danmark, men också i Holland och Tyskland. Den här bilden är från 1765, men gjutformen är från 1698. Så det är alltså ett föremål som består, höll jag på att säga, oförändrat tvärs igenom decennierna. Och det här är ett stillsamt litet försök att utvidga ytan för värmeavgivning, alltså en bit upp på kaminröret. Det kallas på norska för röjkkasse. Carl Gustaf Tessin, han hävdade i sitt minnestal över Carl Håleman i Vetenskapsakademin att det han kallade för hustarveliga inrättningar, de skulle hämtas från Holland eller Tyskland. Det var det bästa stället att hitta de goda förebilderna. Och med de här inrättningarna så vill jag tro att kakelugnen var ett av huvudföremålen, och det andra var järnkaminerna. Och det var naturligtvis så att kakelugnen fanns på flera håll i Nordeuropa. Man gick ut, han säger det, att det inte är i Sverige vi ska hämta förlagorna, utan vi ska gå ut och titta. Men han säger inte Frankrike.
För i Frankrike så hade man normalt öppna spisar. Det har vi också hört om. Men det finns ändå en antydan om att kakelugnar användes i Paris till exempel. I bättre hus och då i förmaken så hade man en kakelugn. Och skälet till detta var, vilket kan te sig lustigt, att man skulle hålla betjäningen varm så att den var färdig att agera när de kallades för att hjälpa till. Va? Nu var det ju så att det fanns ju också uppvaktning. Här har ni Nordenbergs igen. Jag har skurit bort vegetationen. Men här har ni så att säga de halva spjällen. Men här finns en mycket viktig skillnad. De här skulle alltså samla på sig värme för att föra ut till den övriga massan, murmassan. Inte i första hand bromsa rökens framfart. Och detta är ju en metod som har fungerat och fungerar fortfarande. Jag håller på att säga, det här är en norsk etageugn där röken alltså leds runt på det här viset innan den upp. Den röken går alltså 2 meter ungefär i kaminen innan den kommer in i skorstenen. Det är precis samma idé. Det här kan man inte kalla för en hustarvel inrättning. Men det är en kakelugn i Rheinsberg, nordväst om Berlin. En inredning som är gjord för prins Henrik, alltså Lovisa och Rikas bror. Det var den här typen av kungliga kakelugnar som Håleman och hans efterträdare intresserade sig för. Cuvillier, fransman, men egentligen mest verksam i München. Alltså, vi finns ingen anledning egentligen att försöka hitta vad som är en tysk förebild och vad som är en fransk. För de här verkade över gränsen och satt sig. Det här är den ni såg på upptakten. Hålemans projekt för en kakelugn. Här har så att säga, den har en dygd. Den försöker att ha mycket murmassa. Och han kan möjligen tjäna på en längre rökkanal. Men det han framförallt har vunnit är en obelisk. Som hör till det mest hedrande som kan utmärka en kunglighet. Tänk bara på Slottsbackens obelisk som tack. Ett par år senare, 1755, så ritar Carl Fredrik Adlercrantz det här förslaget för kakelugnar i riddarsalen. Som var kapitelsalen för de kungliga ordnarna. Där har ni alltså överstycken som egentligen är alltså bildhuggerier. Och det är själva skänken som är kakelugnen. Han fick nu inte gjort en sån här därför att det var en fatal penningbrist. Men här har ni ändå en antydan om att man var medveten om en nivå på kakelugnar som låg ovanför de här standardmodellerna om flat eller rund. Bildhuggerierna där de ansluter till programmen är de viktigaste. En kakelugn är kvar av denna nivå. Och det är den kinesiska kakelugnen på Drottningholm. Och den är inte svensk utan den är rysk. Den är en gåva från Katarina den Stora till Gustav III. Där ser ni så att säga, den nivå som är den kungliga ovanför de här standardformerna. Jag är benägen att tro att den har haft biläggarfunktioner. Men jag vågar inte säga det säkert. Den enda vi har kvar av de kungliga kakelugnarna så långt. Nyklassicismen innebar en förenkling av formspråket. Det var gesimser, listverk och krön och så vidare. Man minskade behovet på de här särskilda modellerade dekorativa delarna. I en senare fas av nyklassicismen så har man ett anspråk på ett bildinnehåll som trotsar allt när det gäller kakel och glasyrer. Utan de är målare under ledning av Louis Marelier. Det här är kakelugnen i hertig Karls matsal på slottet gjord för det år han var förmyndarregent. Här är en kakelugn à la Trajanus kolonn. Antingen grundade man det oglaserade kaklet direkt eller också så har man en plåt runt som man målar på. Och att dessa var förgängliga måste ni förstå är rätt så karaktäristiska. Därför att man kunde ju inte underhålla dem. När man tittar i slottsbyggnadsräkenskaperna så är man ju inne nästan varje år i kakelugnarna och reparerar, byter ut spruckna kakel och så vidare. Så att omsättningen och underhållet var krävande. Och det var antagligen Karl Hålemans skäl till att han ville ha järnkaminer. För de stod sig bättre. Det här är konseljsalen för Karl den 13, 1810. Här ser ni en kakelugn klädd med plåt och målad i vit marmor med några emblem. Men framförallt har Erik Gustav Göte
fått ställa Moder Svea och Göta Lejon ovanpå. Kakelugnens höjd är reducerad till att vara en plint för en vital skulptur för i rummets program. På Rosendal ser ni en av två kakelugnar. Då lägger man förgyllningar ovanpå den vita glasyren. Nu har man tagit glasyren om hand. En blick mot Ryssland. Stroganovs tavelgalleri. Men mycket stor kakelugn, men med ett ganska måttfullt porträtthuvud högst upp. Och ni som har varit på Rosersberg vet att i den matsalen som heter Hoglandsalen, där är plinten mycket hög. Och ovanpå den plinten står alltså ett huvud, ett porträtt av Karl Johan i Konstantin-format. Alltså det är en helt annan dimension. Under 1800-talet så fortsatte man med de vitglaserade kakelugnarna. Men nu ställer sig stilhistorien igenom. Här är det en ny renässans, har den karakteriserats som. Det är tillverkad i Åkerlinds fabrik i Stockholm och gjord för kronprinsessan Lovisas sängkammare på Stockholms slott. Här har ni också Åkerlinds som är i Oscar II:s skrivrum. I den här tiden köper man in eller samlar på sig gamla kakelugnar. Den här Mariebergsugnen införskaffas av Karl XV och placeras i museislottet Ulriksdal. En till av det slaget från 1748. En rund kakelugn för ett litet kabinett i en nisch. Här är det Drottningholms kakelugna från 1700-talet. Och jag vill ändå säga att dessa förberedelser har gett mig uppfattningen, mer är det inte än, att det här är en kakelugn från Lovisa Ulrikas våning i Kungshuset. Flyttad dit. Och ni ser att den är omgjord, va? Men man har försökt att spara så mycket som möjligt. Alltså kakelugnarna kunde också flyttas. Antingen köpas och ställas in eller flyttas tillbaka. Det här är Gustav V:s skrivrum med en renässansugn i pottkakelstil. Den döljs omkring 1910. Man orkar inte mer än mer. Där hade ni Ernst Jakobssons teckning för hennes skrivrum. Så såg det ut. Och de är ju inte så att säga blickfång längre. Utan de drunknar tillsammans med allt annat i en välfylld arkiv. Det här är alltså 1883. Där var sista bilden. Tack så mycket. Smaken varade. Dubbel talartid. Hörrni, vi skyndar raskt vidare. En kort kommentar är ju att kakelugnarna var ju besvärliga att få in i de här olika arkitektoniska idealen. Men just den begränsningen gjorde ju att man fick sporra till nya estetiska försök. Men nu kommer vi till Karl Johan Kronstedt, som är ett nyckelnamn. Varsågod, Linnea Rollenhagen till Lis. Hej, jag var arkitekturhistoriker och inte specialist på kakelugnen. Men jag har forskat länge om Karl Johan Kronstedt som person. Så att jag tänkte ta en titt på vad vi vet om Karl Johan Kronstedt som upphovsman eller idéspridare. Mitt intresse för Karl Johan Kronstedt och hans verksamhet väcktes främst på grund av bristen av kunskap om en person som nämns i stort sett all svensk 1700-talsforskning. Nyfiken på Kronstedts pragmatiska, mycket moderna läggning fick jag möjlighet att undersöka delar av ett otroligt omfattande och i stora delar okänt arkivmaterial. Resultaten redogör för Kronstedts bidrag i utvecklingen av ett flertal offentliga institutioner och ämbeten samt av standardiseringen av svensk byggnadsteknik, arkitektur och bomiljö under mitten av 1700-talet. Det vittnar även om att det i de flesta fall är omöjligt att tillskriva Kronstedt verk och uppfinningar eftersom han deltog i och stöttade mängder av samarbeten i vilket flertal personer bidrog med kunskap på olika sätt. Karl Johan Kronstedt anses allmänt som upphovsman eller rationaliserare av den svenska kakelugnen. När man tittar närmare på samtida texter och material står det klart att Kronstedt bidrog till spridningen av en eldstad som han ansåg vara effektiv och ekonomisk. Men som i stora delar utvecklats av Fabian Casimir Wrede och inspirerats av andra försök av olika slag. Målet med mitt föredrag idag är därför att kortfattat redogöra för befintlig information som jag
snabbt insamlat, om Kronstedts verkliga bidrag och roll i utformandet av den svenska kakelugnen. I rådkammaren den 27 januari 1767 fick Carl Johan Kronstedt uppdraget, jag citerar, att mig yttra och giva förslag hur kakelugnar och eldstäder i allmänhet måtte till vedsbesparing i byggnadssättet förbättras. Och en sådan nyttigare inrättning bliva till det allmännas tjänst vidtagen. Slut på citatet. Den 6 november samma år, det vill säga 8 månader senare, presenterade Kronstedt sin sammanställning inför den Kungliga Vetenskapsakademin i Stockholm. I samband med detta, eller kortare efter, trycktes en odaterad, illustrerad beskrivning på ny inrättning av kakelugnar till vedsbesparing jämte bifogade kopparstycken utgiven av presidenten greve C.J. Kronstedt vid Kungliga tryckeriet i Stockholm. Ett häfte på 16 sidor text med hänvisningar till 5 planscher. Texten inleds med en kortare förklaring om hur kakelugnen fungerar. Därefter följer detaljerade beskrivningar av kakelugnen samt hur spjällen bäst bör göras, jag citerar igen, för att det blir täta och varaktiga. Slut på citatet. Texten avslutas med en anmärkning vid alla kakelugnar i gemen. Därefter följer planscherna. Inledningsvis förklarar Kronstedt att, jag citerar, så har jag nu den äran att till allmänhetens tjänst till en början uppgiva följande beskrivningar och ritningar på flera slags kakelugnar. Skolades jag framdeles i allmän dagar lägga de förbättringar och inrättningar med deras anmärkning som dels är gjorda och dels återstå vid stek, fyr och bakugnars bättrande till ansedlig vedsbesparing både i stora och små hushåll. Och han fortsätter. Det omständligaste underrättelse som jag om dessa kakelugnars inrättning har är att till största och väsentligaste delen blivne mig meddelta av generalmajoren och riddaren herr baron Fabian Wrede som i många år arbetat på deras ändringar och förbättringar varigenom han redan kommit så långt att mer än hälften ved kan besparas emot vad som åtgått till det hittills vanliga kakelugnar. I häftet beskrivs därefter 5 varianter av den nya kakelugnen. Efter beskrivningen av den andra varianten förklarar Kronstedt att en stor ugn av detta slag med 8 rör utom eldstaden installerats i en av verkstäderna på slottet hösten 1766. Ett stort och högt rum som ständigt hölls så varmt att ungdomen kunde sitta hela dagen och rita utan att besväras av kyla. För att elda den behövdes mindre än hälften av veden som används i en annan ugn vintern innan som inte var lika kall. I beskrivningen om den fjärde varianten förklarar han att kakelugnsmakaren Lerbäck är den enda som uppsatt dylika kakelugnar. Och i slutordet står det att en eller annan kakelugnsmakare har satt upp dem trots att Lerbäck gör dem ännu bäst. Men att utan svårighet går att få insikt i dess konstruktion eftersom kakelugnsmästarnas ämbete har fått en modell av varje slag till eftersyn. Samt att det finns modeller av samma kakelugnar på Kungliga modellkammaren och ute i gamla kungshuset till underrättelse för dem som vill bese deras form och konstruktion. I anmärkningarna förklarar Kronstedt vidare att dessa ugnar med stor förmån redan provats på några ställen i Stockholm. Och efter att han själv använt ugnen under vintern kunde bekräfta att endast en famn ved behövdes för att elda i 27 veckor eftersom en brasa om dagen räckte. Efter beskrivningen av den femte varianten nämner Kronstedt att eldfaran som orsakar sina kakelugnsrören spricker eller går sönder, jag citerar, har givit mig anledning att komma på den tanken, slut på citatet, att sätta ugnspipan så långt ner som möjligt och ändå få drag i ugnen samt undvika problemet med piporna som spricker. Jag har inte hittat några uppgifter om hur många exemplar häftet trycktes i eller hur det spreds. Men att sammanställningen eller uppfinningen väckte intresse kan bekräftas av Kronstedts äldste son, F.A.U. Kronstedt, som vistades i Paris på våren 1771. I ett brev till sin far den 17 maj skriver han, jag citerar, som åtskilliga här har omtalat våra kakelugnar i Sverige och jag har de beskrivit så gott jag kunnat. Men det har vi ofta bett mig om beskrivning däröver så beder jag min far vara nådig och till mig översända ett exemplar av beskrivningen. Då jag här ska sätta över honom på fransyskan och sedan uppläsa honom i Vetenskapsakademin här. Översättningen samt en laverad ritning finns bevarad i Fullerössamlingen på Tekniska museet. Den översatta texten, som jag har transkriberat lite här, det är därför det är lite konstigt, har anpassats till en fransk publik. Den vittnar om en viss tvekan hur vissa ord bäst kunde översättas, men varken Kronstedt eller Wredes namn nämns.
Den 5 augusti 1771 föreläste F.A. Kronstedt om de nya kakelugnarna som nu används i Sverige inför den kungliga arkitekturakademin, och inte vetenskapsakademin, i Paris. En vecka senare, den 12 augusti, blev han invald som ledamot i akademin. Det framgår att föredraget illustrerades med 4 ritningar. Enligt den franska arkitekturhistorikern Emmanuel Gallo finns det brev mellan fransmän och baron Fabian Vrede, men inte Kronstedt, i Knams arkiv i Paris, samt ritningar från Kronstedts häfte som vittnar om att den svenska kakelugnen ingick i fransk undervisning under 1800-talets första hälft i en jämförelse med ryska kakelugnar. Jag har tyvärr ännu inte kunnat titta på det här materialet, men jag ska göra det när jag kommer tillbaka till Paris. 4 år senare, 1775, trycktes en samling av beskrivningar på åtskilliga eldstäder inrättade till besparing av ved. Först Kronstedts uppdaterade beskrivning på nyinrättning av kakelugnar. Sen Karl Sparres beskrivning över åtskilliga på flera ställen verkställda inrättningar av eldstäder till vedsbesparing och flera förmåners vidändade. Med slutord av Stockholms stadsarkitekt Erik Palmstedt. Samt 19 planscher med kopparstick utförda av Palmstedt. 7 illustrerar Kronstedts beskrivningar och 12 sammanfattar Sparres och Palmstedts beskrivningar. Kronstedts text har i vissa delar ombearbetats och utökats. 2 nya sorters kakelugnar beskrivs, en mer dekorativ variant med kolonner samt en kakelugn med 9 rör att bruka i stora verkstäder och torkhus som ger ganska stor värme. Angående den senare förklarar Kronstedt, jag citerar, av denna sorts ugnar är 5 stycken uppsatta på Tumba pappersbruk i deras torkhus och därigenom gjort en ansenlig besparing på ved dessa 2 år. De sammanfattande anmärkningarna har också utökats med en 8:e punkt. I inledningen till Karl Sparres kapitel förklarar denna att, och nu citerar jag igen, men sedan jag med nöje som kärlek till fosterlandets alstrar, alla redan i några år rönt och erfarit hur mycket omtanke till vedens besparande herr greve och presidenten Karl Johan Kronstedt förmått väcka hos allmänheten. Med en av honom tryckt utgiven beskrivning upp på ny inrättning av kakelugnar. Varmed denne välsinnade medborgare åstadkommit flera 1000 eldstäders förändring till vissa 30-40% vedsbesparing. Jag har även haft tillfälle att lära känna i vad mån generallöjtnanten herr baron Vrede hunnit på landsbygden införa dessa av honom länge påtänkta och tillika praktiserade inrättningar. Slut på citatet. Bland de 12 beskrivningarna som följer är enligt Sparre 6 inventioner av Fabian Vrede som han uppfunnit och praktiserat och de övriga från särskilda ställen gjorda inrättningar med ett flertal hänvisningar till befintliga eldstäder. Ändamålet är en minskning av 50-75% av bränsle samt att rummen får en jämnare och varaktigare värme och att elden gör hastigare verkan. Båda dessa publikationer finns bevarade i Kronstedts bibliotek på Fullerö, men enbart den senare inventeras i bibliotekets katalog. Kronstedts roll i utformandet av den svenska kakelugnen kan därför diskuteras. Även om han som idéspridare helt klart bidrog till att inrättningen i olika mer eller mindre sofistikerade varianter spreds över Sverige och nådde kontinenten. Det framgår tydligt att hans texter och modeller gav lättillgänglig insikt i text och bild i hur man bäst kunde bygga dessa energisnåla kakelugnar. Modellerna i modellkammarens samling, öppen för de svenska ynglingarna för att lära sig grunderna i mekanikens konster, bidrog även till en mer praktisk kunskap om dessa maskiner. Arkivhandlingar av olika slag visar att Kronstedt sedan unga år var mycket intresserad av eldstäder. I biblioteket på Fullerö bevaras anteckningar som sammanfattar information om franska öppna spisar i text och skisser. Där finns även litteratur i ämnet på franska, tyska och svenska. Fullerösamlingen på Tekniska museet vittnar också om hans intresse för ugnar. Diskussionen om mer effektiva och ekonomiska eldstäder av olika slag i privat och offentligt bruk för bostäder, ämbeten, industrier ingick i ett bredare nationellt projekt att göra Sverige eldsäkrare och spara på ved och skog. Som redan nämnts idag så finns det i Kungliga Vetenskapsakademins handlingar mellan 1739 och 1767 en sorts följetong av uppsatser med olika idéer och sammanställningar om eld, eldstäder och ugnar med mera. Det är bara ett urval här.
All information som jag hittat om Fabian Casimir Wridde tas från åminnestalet som hölls om honom 1796. En utförligare undersökning om Wridde som uppfinnare vore av stort intresse. Men vad som framgår helt klart är att Kronstedt och Wridde kände varandra väl. Båda var elever till Polhem. Wridde samarbetade med Kronstedts syssling och Augustin Ehrensvärd vid Sveaborgs fästning, och han tog också i byggnaden av Lovisa. Wridde verkade som direktör för den svenska fortifikationen tillsammans med Gabriel Kronstedt, Karl Johan Kronstedts farbror. Fabian Wridde var dessutom kusin med Gustav Philipp Kreutz, svensk minister i Paris 1766-1783, som F.A.U. Kronstedt umgicks med under sin vistelse i Paris. Karl Sparre invaldes 1774 som ledamot nummer 202 av Kungliga Vetenskapsakademin och blev ledamot av riksrådet 1775, det vill säga samma år som andra upplagan av Kronstedts beskrivning publicerades. Allt tyder därmed på hur i detta sammanhang vänskap, nätverkan och makt bidrog till spridandet av kunskap, men att, som i så många fall, vissa personers bidrag glömdes bort eller uteslöts. Kronstedts bibliotek på Fullerösamlingen på Tekniska museet bekräftar att Kronstedt var väl insatt i Johan Brylins experimenterande med eldstäder. I sin anmärkning om eldstäder i Kungliga Vetenskapsakademins handlingar 1807 hänvisar Sjösten till Kronstedts beskrivning samt Sparres utökade upplaga 1775. Sjösten nämner även Johan Brylins verk utgivet i Stockholm 1763 och påpekar, jag citerar, att varken friherre Karl Sparre eller Erik Palmstedt nämner Brylins arbete oaktat äldre utan anser greve Kronstedt som uppfinnare till vedsparande eldstäders inrättande. Johan Brylin själv hänvisar till andra uppfinningar. Han nämner till exempel herr assessor Rein Engerstens anmärkningar och sin egen fars, Nils Brylins publikation och Axel Fredrik Kronstedts uppsats 1760. För att sammanfatta den här framställningen tänkte jag låna Adlerbets ord ur dennes åminnestal om Wridde. Jag citerar. Den i ett kallt klimat och vid tilltagande skogbrist betydliga uppfinningen av kakelugnar med rör, som är rökens och värmens flerfaldiga omförande, icke allenast gör en sparsam eldning tillräcklig utan och lämna mindre rum åt eldsfara, var väl redan var tidigare påtänkt, men bragdes av friherre Wridde till fullkomlighet och till en vidsträcktare nytta genom påfundets tillämpning till bakugnar, stek och fyrugnar. Det nyttjas nästan i alla hus och har även blivit känd utrikes. Men det som besynnerligt är, ju allmännare, ju mindre tänker man på upphovsmannen. Och för att avsluta så tänkte jag visa det här som låg i min mailbox i morse. För Emmanuelle Gallo är en vän till mig och hon satt och tittade efter andra saker. Och hon hittar här i en, så nu har jag glömt att skriva upp det för jag blev så glad i morse. Men det är en publikation från Vetenskapsakademin i Paris om kemi. Och här nämner de 1767 år, texten av Karl Johan Kronstedt, men även texten från 1775. Och här i notan så står det att boken har kommunicerats ut av medborgaren Grossard Virli som kom tillbaka från sin resa i Sverige samt en modell utav de svenska kakelugnen. Vi ska titta i knamn när jag kommer här tillbaka om den finns fortfarande. Okej. Okay. Och för att avsluta det här är en julbilaga som kanske några av er redan känner till, som publicerades som faksimile 1975 om med kakelugnarna av Karl Johan Kronstedt, med förhoppning om att vi skulle tänka lika klokt som honom igen. Tack! Tack så mycket. Och där är det som sagt Wridde som man behöver undersökas närmare, eller hur? Det kan vi plantera. Och Brylin förstås. Hörrni, nu ska vi till 1800-talet, som är industrialismens stora epok. Välkommen. Tackar. Ja, vi lämnar ganska raskt det kungliga bakom oss och vi lämnar också 1700-talet. Och jag får vara någon slags intermediär mellan då och nu egentligen. Nu ska vi se. Det här är en bild från 1920. Ni ser att det är arkitekten Sven Wallanders kontorsrum.
Och det intressanta med den här bilden är väl egentligen att vi inte ser någon kakelugn, utan vi ser istället flänsradiatorer vid yttervägg under fönstren. Flänsradiatorerna har vi ju alla förmodligen upplevt under rätt många år, och det här är någonting jag återkommer till i slutet av det här föredraget, och det kommer ju följas upp efter kaffepausen också. Jag kunde egentligen inte undanhålla mig själv i alla fall att visa er den här bilden från en okänd konstnär, 1690-talet. Han står på Slottsbacken och målar, ser då Blasieholmen och ser delar av det som sen är Kungsträdgården. Vi ser Jakobs kyrka till vänster, och jag undrar om det inte är det här Makalös också vid vattenfronten. Bilden visar adelns stora stenhus som växer fram under 1600-talet. Och vi har ju hört rätt mycket om hur de här stora rummen behöver värmas, och att man faktiskt värmer dem, eller försöker värma dem i öppna spisar under väldigt lång tid. Klivet då till det som var den ordinära bostaden i Sverige, en ganska liten byggnad i trä där man eldar med en öppen spis, är ganska stort. Och som vi också har hört, så är 1700-talets kakelugnar framförallt förbehållet adeln och de som hade pengar att lägga på kakelugnar, för det var en väldigt dyr värmekälla. Den öppna spisen hänger ju med i många hundra år, och det här upplevdes förmodligen också som väldigt kalla bostäder. Eftersom jag själv alltid fryser, så var jag lite intresserad av att liksom göra den här kopplingen i det citat som fanns tidigare, om ni såg det på bilden, där man var uppmärksamma på att vattnet frös i Ludvig den 14:s middagsbord i Paris, och förmodligen frös det där vattnet under väldigt många hundra år, tror jag, med tanke på vad vi har hört tidigare. Men man frös nog väldigt mycket i de här bostäderna också ute på landsbygden. Det är ju människor bor ju på landsbygden under 1800-talet också, framförallt majoriteten av människor. Det enda man har är en öppen spis. Och vi kan också tänka oss då hur kallt det är att ligga där ute med och försöka sova vid yttervägg och in till fönster som är väldigt dragigt. Och det är ju så att systemet här gör ju med de otäta fönstren och med de otäta dörrarna att man, när man försöker elda i den öppna spisen, så drar man in ännu mer kall luft genom otätheten och får ett undertryck i rummen. Vilket ju gör att all den värme som vi hörde Bo Wahlne säga då, att det är kanske 85% av den värme som man försöker att få in i rummet, den stiger ut genom skorstenen istället. Så vi förstår att det är både draget och kallt. Vi kliver fram i 1800-talet, så är det så att förändringarnas vind blåser, och de liberala svängningarna i Europa följer också över Sverige. De här båda männen får symbolisera den kategori människor som gör karriär under 1800-talet och visar upp en drivkraft som man kanske inte har sett tidigare. Den till vänster är André Oscar Wallenberg, och till höger är Fredrik Bynsow. Jag ska inte säga att de kom från enkla förhållanden, men de får symbolisera den drivkraft som faktiskt kanske då framförallt andra hälften av 1800-talet ger effekt för på väldigt många olika områden. De har säkert upplevt de här bostäderna med vedeldade öppna spisar i sin barndom. De kliver in vid en tidpunkt där man får en begynnande industrialisering i Sverige, och det är det här som de faktiskt gör sina pengar på. De möts i Sundsvall på 1850-talet. André Oscar Wallenberg har ännu inte startat Stockholms Enskilda Bank, men han har definitivt intressen, och det är där han gör karriär sen. Finansierar rätt många verksamheter, och bland annat finansierar han också Bynsoms första etablering i Skönvik norr om Sundsvall på 1850-talet. Bynsow gör sig ganska goda pengar på just trävaruhandeln, och som fabrikör så är han en symbol för den här trävaruindustrin som växer enormt från 1850 och fram till sekelskiftet 1900. Den här kategorin människor finns egentligen inte representerad i det medeltida politiska systemet i Sverige. Ståndsindelningen gör att de söker en hemvist, och i takt med att man vinner framgångar och pengar så vill man också på något sätt påverka systemet. Och det är det som också händer i Sverige med ett flertal förändringar under 1800-talet. Dels inför man näringsfrihet 1846, och det är en möjlighet för väldigt många med initiativkraft.
och förmåga att se nya möjligheter inom industrin exempelvis. Sen ändrar man kommunallagarna 1862 och man ändrar också det politiska systemets besättning via den tvåkammarriksdagen 1866. Och det gör ju att man faktiskt kan ta plats i de lokala styrelserna över Sverige, den här typen av personer. Jag visar en bild från 1870-talet där vi ser industrialiseringen krypa in i stadsområdena. Det här är faktiskt Rörstrands fabrik som är porträtterad från Kungsholmen. Man står i en vy och tittar på den etablering av fabriken som då på 1850-talet återupptar produktion av kakelugnar. Men i huvudsak så är ju Rörstrand en porslinsfabrik, så att det är porslinet man framförallt lever på fram till den explosion av tillverkning av kakelugnar som sker under andra hälften av 1800-talet. Det intressanta med den här bilden är ju också att vi ser hur mycket skorstenarna bolmar ut rök, och vi idag upplever ju liksom att det här är besvärligt för luft, och med tanke på vårt klimatavtryck så är det kanske mest negativt. Men för dåtiden så var ju det här en bild av framtiden. Det är ju här det händer, det moderna Sverige växer fram, och det visar att vi faktiskt kan ta oss från ett gammalt sätt att tänka till ett nytt sätt att tänka. Samtidigt så pågår ju förändringen på landsbygden där vi har väldigt många människor som inte kan tillgodogöra sig det som jordbruket har gett generationer. Alltså man kan inte leva, man får ingen plats på landsbygden, och man söker sig dit det är möjligt att få ett jobb, det vill säga in till städerna. Och flyttlassen går i en ganska stor takt in till städerna, och ni ser att de stora städerna växer ganska rejält. Stockholm är i mängd störst, men den stad som växer mest är nog Göteborg. Och de kan växa 4-6 gånger sin storlek på de här 50 åren. Det är kolossalt många människor som drar in till städerna. Och det här gör ju att man också tvingas bygga bostadshus, flerfamiljshus, i en takt som man inte har sett tidigare. Och framförallt i Stockholm, så där jag har siffror, så ser man att man bygger närmare 4500 hus på 50 år. Och det är ju inte bara en lägenhet i ett hus, utan det är många. Och det är väldigt olika i storlekar. Och det decennium där man bygger mest är på 1880-talet. Ni ser det närmare 2000 bostadshus på ett decennium. Och det är inte konstigt att man under det decenniet också ser en produktion som når sitt zenit, sin topp. Både för Rörstrand, Åkerlinds och Pettersson som tillverkar kolossalt många kakelugnar. Och det här hade ju inte varit möjligt om man inte hade industrialiserat tillverkningen. De städer som vi tänker oss under andra hälften av 1800-talet är ju städer i transformation. Och sida vid sida lever ju 1700-talets små byggnader, kanske ett plan. Den här gamla typen av uppvärmning i bostäderna med vedspisar. Och samtidigt så ser man de större flerfamiljshusen växa fram. Det här är bilder från Stockholm, centrala Stockholm. Det här är Odengatan, tror jag. Och där vi ser då även bostadshus i trä, den traditionella, med de här stora husen som då byggs i sten, tegel och puts. Det vi framförallt tittar på och kanske tänker oss i det sena 1800-talet, det är ju de stora, kolossalt stora, pampiga bostadshusen, det här vid Strandvägen i Stockholm, har Vasastan i Göteborg till exempel, där man bygger egentligen för i värdlig tid. Det här är något som ska överleva den som etablerar den här typen av byggnader. Det är flerfamiljsbostäder, det är väldigt stora lägenheter, framförallt mot huvudgatorna, men, och mindre lägenheter mot sidogatorna. De är oerhört påkostade, och det uttryck man väljer är ju egentligen att man kopierar tidigare århundradens makthavare, deras sätt att manifestera livet. Och det är ju egentligen då i Sverige adeln kanske och kungligheter, och ännu tidigare då en helt annan epok, nämligen renässansens Italien. Och under 12-, 13-, 1400-talen i Italien så växer katolska kyrkan rejält, och det är framförallt prästerskapet som manifesterar sig först genom att bygga privata bostäder, men det gör man även i de små furstedömena vid den här tiden. Och det är ganska påtagligt hur den tidens
uppkomlingar, om vi får nu kalla dem för det, också vill manifestera sig för att deras byggnader ska leva i evärdlig tid. Sättet man gör, renässansen, handlar ju om på nytt födelse av antikens sätt att manifestera någonting som ska överleva en själv. Och ornamentiken, inredningarna, dekorationerna är ju en tradition som sprids över hela norra Europa från Italien och ända upp till Sverige genom 200, 300, 400, 500 år. En av dem som gör karriär och som också använder det här uttrycket är ju stuckatören Axel Notini, som lät bygga sig ett bostadshus vid David Bagares gata i Stockholm på 1880-talet. Redan i fasaden ser vi hur han vill framhäva sitt eget kunnande som stuckatör. Och han återvänder till renässansens Italien för att använda deras ornamentik. Och ni kan känna igen grotesker på pilastrarna, ni kan känna igen maskaronerna över fönstren, ni kan känna igen väldigt tydliga, pregnanta ornamenteringar i listverken. Klassiska antika tandsnitt, äggstavar, upp vid takfoten ser man rosetter mellan då de akantusbladförsedda konsolerna. Går man in i huset och tittar på bostadsplanerna så kan vi också göra samma upptäckt som Bo Wahlne visade tidigare. Det vill säga att man ser ett antal värmekällor i varje rum. Runda ugnar och det är rektangulära ugnar och det är rakväggar och det är hörnugnar. Och det intressanta är att varje rum har en värmekälla, så det är inte konstigt att förstå att det är en jätteproduktion på kakelugnar vid den här tiden. Och ett sätt att nå ut då till alla de som dels flyttar in till städerna och gör karriär, har möjlighet att bygga upp verksamheter och också flytta in i de här lägenheterna, det är ju att presentera priskuranter där man visar vilken produktion man kan leverera av olika karaktär så att det passar in i det mönster där man ska bo. För det är ju så att lägenheterna man skapar, ju större de är så följer man ju ett inredningstema där man exempelvis i matsalarna gärna ska ha en tysk renässans och det ska även finnas en renässansinredning i salongerna. Vi ska komma tillbaka till det alldeles strax. Men det här speglar, det är inte bara kakelugnar som man försöker sälja på det här sättet, utan allting som tillverkas är ju industriellt snabbare framtaget, ska vi säga, än det var kanske ett århundrade tidigare. Och det är då snickerier, det finns kuranter som visar 200-300 sorters listverk som man kan kombinera till de väggpaneler som man vill inreda. Och tänker också då stuckatörerna, den stuck man vill sälja som man säljer på löpfot eller löpmeter i olika varianter. Det gör ju att man fångar upp människors intresse för den här typen av inredning. Kakelugnsindustrin levererar ju inte bara former på höjden och på bredden utan också mängder av detaljer i olika kulörer. Och det intressanta här är kanske att man kan faktiskt se två varianter av samma detalj. Och vill man ha en vit ugn så får man den, och den är naturligtvis lite billigare än den som har flera kulörer. Och det är olika tekniker som framställer de här ugnsornamenten. Notinis privata bostad är sinnebilden av det sena 1800-talets sätt att inreda lägenheter. Och vi såg i några bilder som Bo Wahlne visade hur det såg ut i den slottslika miljön. Och det här är då privatbostäder från relativt enkla förhållanden, sprungna män som gör en ganska framgångsrik karriär över livet. Och det här vill man ju då manifestera på något sätt. Man vill visa upp att man har gjort en lyckad karriär och att man har en viss ställning i samhället. Och den här matsalen följer kanske inte riktigt den mall som man skulle ha tänkt sig. De är vanligtvis väldigt höga, mörka ekpaneler och en ganska mörk inredning. Här är en mer krämfärgad färgställning. Och jag vet inte, jag tror att på något sätt så har man återskapat den här miljön senare. Och det är kanske någon som känner till det. Är det de som har refererat? Ja. Det här är original. Det är original, ja. Ja. Det var. Ja. Ja, okej. Okay. Och det är lite intressant därför att det finns en liknande bostad som jag kan väldigt väl från Sundsvall, eftersom jag själv är från Sundsvall, som det känns som att det är samma tid och det är samma föreställning.
som jag motsäger mig själv här. Men det som är kanske intressantast i bilden, det är ju då kakelugnen som åtminstone återgår på tyska renässansugnar som man kunde få i grönt, brunt och svart. Salongen visar ju också upp en praktkakelugn som här ser vi verkligen hur den är central i rummet och hur den ingår och inkomprimerad i inredningen. Och det här ska man verkligen känna att den har sin plats i rummet. Det lilla rummet, rökrummet, visar upp en detalj som måste vara unik för Notini, och det är de här tomtarna som löper i den här takfrisen. Och det är ju ett sätt på något sätt att leka lite grann. Men han vet ju precis hur det ska vara, och samtidigt kan han vara lite individualistisk i det här fallet. Det som är intressant med det här, det är ju faktiskt att centralvärmen fanns parallellt med det här redan från 1840-talet. Inte i privata bostäder utan i offentliga sammanhang. Och det blev under 1800-talet ingen framgång. Framförallt så värmde man luft via kalorifärsystem, men man kunde också värma vatten och skicka ut det i slutna system till radiatorer. Förmodligen passade inte det här in i bilden av hur man egentligen skulle återskapa sig en miljö som återspeglade tidigare generationer av makthavare, deras sätt att inreda sina bostäder. Det här var för enkelt, det passade inte. Så det slog aldrig igenom riktigt. Men på Drottningholm så finns det en variant på det här. Och jag vet inte när den här kompletteringen kom, men det måste ha varit 1890 eller 1900. Eller lite senare. Men det intressanta är att här vill man ju inte alls se det här. Man stoppar in det i någon form av skåp eller någonting, och så öppnar man upp dörrarna för att få lite extra värme. Det var ju inte riktigt rätt tänkt. Däremot 1969 så har man ju greppat det här sen för länge sedan. Och här visar man upp en idealbostad från miljonprogrammet någonstans i Sverige. Och det intressanta med radiatorn här är att vi faktiskt inte egentligen ska se den överhuvudtaget. Det intresserar inte oss hur den här är designad. Det enda som intresserar oss är den värme den ger oss i komforten i rummen. Och vi ser också att inredningen från stuckatören Notinis hem, den är helt borta. Och det här började man med redan i början på 1900-talet. Man plockade bort alla dessa detaljer, för de var bara i vägen. Det var ett hemskt mischmasch av allting, och därför har man också kallat det för stileklekticism. Nu verkar tiden vara utgången, så jag slutar där.